jag är helt genomsvett. Ja, jag förstår. Är det på bra? Det är ju skitroligt ju. Det var ju kul att såhär... man blir utmanad med balans när man inte ser något. Ja. Att det så här, man har ju så himla mycket balans i ögonen. Man glömmer det, för att jag tycker att jag brukar stå och blunda ganska mycket när jag dansar. Men så kan man ju alltid öppna lite. Och så här, men här var ju såhär, jag bara, ingen aning om vart golvet är, vart taket är, vart något är. Särskilt att få så dansa i ensamhet och så tryggt, tryggt rum. Att så här, de som inte är så vana vid att dansa också. Att så här, ha tillfälle och verkligen bara få köra. Det är inget, alltså det är säkert, man kan inte ramla ut. Typ, om man inte gör för galna saker. Jag var på väg att ramla ut ett par gånger. Men det var bara för att jag tyckte det var kul att utmana. Det måste man inte göra liksom. Jag tyckte det var härligt att få utmana kroppen också. Att man här bara får såhär, gud vad vet den vad den håller på med. Utan att jag ser vad den håller på med. Det var ju väldigt fint. Att få den upplevelsen. Alltid supersäker, men det var inget eget fel. Det var kul. Alltså så här, den upplevelsen gick jag igång på. Mm. Så att jag ville ju komma dit. Ja. För att jag tyckte att det var härligt. Och få tappa balansen och inte så här, veta längre vart golvet var knappt. Liksom. Typ 20 minuter. Kändes inte alls som 20 minuter. Det gick ju väldigt... Jag tänkte att ja, men kanske max 10 när musiken tog slut. Jag bara, va? Redan! Kul. Ja. Ja, det var härligt. Just det som du beskriver, att man kan ha sin plats där man faktiskt får. Alltså när man får ett dansgolv på andra så är det så lätt att man håller igen för att man av hänsyn till de andra på dansgolvet. Och att bara få ta den platsen man vill, all den plats man vill ha, är ju väldigt härligt. Det är du ute efter, men det är en sjukt rolig träningsgrej, ja. Faktiskt. En grej. Det är så lätt, för det är inte riktigt lika lätt kanske att göra det hemma i sitt vardagsrum bara. Alltså så här, sätta på musik och köra en halvtimme, det kan man ju göra. Men det här liksom, konceptet med att kunna mörklägga sig själv och bara köra i en säker liten cirkel var ju väldigt, ja men det var skönt. Bäst, så här, när... Ja,
när den här slags dansen är som bäst. Det fick man ju uppleva i den här. Ja. Sen är det ju det här liksom att ibland är det så skönt med andra kroppar också som är runt omkring. Men just eftersom det var mörkt så spelar det inte någon större roll. För då ser man inte dem ändå. Nej. Kul. Ja. Tack för att du kom och testa. Jättefint att få komma hit och testa den här.